dagens avsnitt så ska vi kolla på nya Audi RS3 8Y som modellen heter. Vi ska både kika på Sportback men också fyrdörrarsvarianten. Okej, kära tittare, välkommen tillbaka till ännu ett avsnitt av 925 Motor. Vi är faktiskt i Aten i Grekland och ska kolla på nya RS3 8Y. Men innan vi kollar på den, för att kolla på de tidigare generationerna och se vad det är som har förändrats, tar vi börja med den som heter 8P. Och den hade 340 hästkrafter, 2,5 liters, 5-cylindrig maskin, 0-100 på 4,6. Och när jag såg den här jämfört med den nya, så var jag bara så här: är det här en A3? Fast sen kom jag på att det är alla generationer RS3 som står här. Så att lite tragiskt att se den här, och jag ska berätta varför jag aldrig har tyckt om RS3 heller. Här har vi den som heter 8V. Och tittar man på den, jag menar 367 hästkrafter, 0-100 på 4,3 tror jag det var. Och den ser ingen speciell ut i linjen. Jag tycker aldrig RS3 har förtjänat att ärva RS-emblemet. Alltså sett till utseende, så jag har aldrig varit sugen på dem. Tycker inte alls att man varit särskilt liksom attraktiva. Men sen har vi den nya, mina vänner. Bilen som satte Nürburgringrekordet 740 av Frank Stippler är den här. Och den heter 8Y, som är Yngve. Och den är faktiskt snygg. Den är riktigt snygg. Vi har den nya Honeycomb-grillen här. Äkta luftintag, kylning för bromsar. Det finns allt möjligt här. Och det sjukaste är att du kan få den med keramiska. De keramiska är 380 mm. Och stålskivorna är i 375. För den som vill, ja, men vill nörda ner sig i siffror. Jag älskar den här breddningen. Och jag älskar att det är riktiga kanaler. Så att allt det här, det är verkligen tillför en speciell känsla på bilen. Och så kan jag berätta att den just specifikt den här bilen som satte Nürburgringrekordet, där man till och med en bur i den och lite annat. Så det är rätt ballt. Det går inte att spesa den så här, men det hade varit ballt om det gick. Sen kan vi faktiskt kolla på de här strålkastarna. Här kommer det fram en raceflagga och så står det RS3 och grejer. Så att den här förändras när du startar bilen. Det ser sjukt ball ut. Jag tycker den är så snygg. Och det ska bli väldigt kul att gå ut och testa den på banan. Och se, är den verkligen så grym som den ser ut? Många bilar ser bra ut, men de går inte lika bra. Och så vice versa. Men de har skrytit lite grann om den här och jag undrar, är den verkligen så bra som de säger? Så att det här avsnittet blir lite ett första intryck. Hur går den på banan, den här bilen? Låt oss gå ut och testa. Att när det är första intrycket så är det väldigt svårt att ta in alla intryck samtidigt. Och dessutom fokusera sig på hur banan går, hålla rätt spår och försöka liksom maximera bilens prestanda. Det är rätt svårt faktiskt. Dynamic-läget som gör att bilen är lite stelare. Sjukt bra den går. Det är knappt som mitt huvud hänger med, om jag ska vara ärlig. Växellådan lägger sig inte i alla fall. Det är ganska härligt att veta. Så ska vi se här. Jag är ganska nyfiken på RS performance-läget. För att se hur den faktiskt är. Kontra dynamic-läget. Det här är faktiskt Greklands äldsta bana. Den är 2,1 km. Och
grundades 1989. Så ganska ballt att se att den existerar än idag. Men den här setupen är lite styvare än vanligt. Just, och det nämnde de innan, att det passar egentligen inte den här banans karaktär. För att den behöver lite mjukare setup. Och på RS performance-läget så har den tydligen mycket mjukare setup. Så det ska bli rätt spännande att se skillnaden. Kör på RS performance-läget nu och känna av den här torque vectoring fasonerna. Med lite mjukare setup för banan. Och jag känner faktiskt ganska omgående skillnaden på grepp mot asfalten. Men genast ska jag faktiskt berätta att den här bilen uppför sig faktiskt mycket, mycket bättre i RS Performance-läget än vad den gör på Dynamic. Dynamic är förmodligen ett läge man kör på motorvägen om man vill köra lite sportigare, där det är lite jämnare asfalt. Men på banan, och speciellt i sån här condition, så är det faktiskt, det här är ett mycket bättre alternativ. Jag gillar hur responsiv den är. Innan vi sätter igång och pratar om den här bilen så vill jag gärna att du trycker på like-knappen och följ oss om du inte redan prenumererar. Och prenumererar du redan, tryck på ringklockan så att inte du missar framtida avsnitt. Och följ oss också på Instagram. Nu, mina vänner, har jag kört den här bilen på bana. Det är inte mycket man kan säga när man kör den på bana under så kort tid. Förutom att jag kan knappt prata när jag kör på bana för att jag är så fokuserad. Vi kommer bli avbrutna av den här navigationen några gånger, men det är ingen fara. Jag tänkte att jag ska berätta för er den första intrycket av att köra den här bilen på de allmänna vägarna. Hur är accelerationskraften? Är den verkligen så stark som vi förväntar oss och någonstans hoppas på? Jag kan berätta att den är nästan lite bättre till och med. För att ungefär från 2000 varv ända upp till 5000 så har du 500 newton i vrid. Det är alltså inte som en vanlig bil där man liksom går ut och skryter om att men vi har 500 newton i vrid. Fast det är bara vid ett enda tillfälle, vid ungefär 4900 varv, som ni pikar 500 newton i vrid. Utan det här är faktiskt ett väldigt långt register och brett register med samma vrid hela tiden. Och det känner man faktiskt av när man accelererar. Now take the second right. Och nu ska jag faktiskt demonstrera det när jag åker ut motorvägen här. Sjukt, sjukt bra vrid. Det är fantastiskt. Ska se här. Jag ska ta en höger här och jag ska faktiskt lägga den i RS performance-läge. Med lite mjukare setup i chassit. Och det är egentligen mer eller mindre ett nubbering setup. Kan jag berätta på en gång. Och nu. Kolla på det här, mina vänner. Det är faktiskt riktigt, riktigt härligt. Jag vågar inte riktigt trycka på som jag hade gjort på hemmaplan, för jag vet inte vart de har hastighetskameror. Och jag vet inte vad polisen gör ifall de faktiskt tar mig. Ljudet som kommer ut är faktiskt väldigt... Please overtake steering. Det är det här jag pratat om förut när det kommer till lane assist och grejer. Jag är så fruktansvärt irriterad på det här. Men alla de här VAG-bilarna har det. Faktiskt de flesta bilarna som byggs idag har det, inte bara VAG. Men hur som helst, det sitter på det här och jag har inte stängt av det. Därför så skjuter den. Det är inte så att jag kör dåligt, utan det är bara att den här lane assist uppfattar att jag inte kör bilen just nu. Jag vet inte varför. Men sett till en sak. Vi motorjournalister kan vara väldigt kritiska och försöka hitta så mycket fel som möjligt. Det är vårt jobb mer eller mindre. Men jag känner någonstans att
lycka till med att bygga en bil som är så fantastisk på bana, men sen att få den att fungera till vardags dessutom, där du i 99% av fallen kör bilen. Men 1% som du kör den på bana, det är väldigt få människor som gör det för det första. Och dessutom de få tillfällen du gör det, så ska den här bilen outrun sina konkurrenter. Och hur bygger man en bil så pass bra? Det här är en sjukt svår uppgift, mina vänner. Så jag måste faktiskt ge den här bilen som första intrycket väldigt, väldigt, väldigt bra betyg för hur den här bilen uppför sig i normal vardagskörning. Och även kontra hur den faktiskt gör det på banan, för den gör det otroligt bra. Då, mina vänner, kan jag bara berätta lite snabbt. Jag är här och driftar med nya RS3an. Den här torque vectoring fungerar faktiskt. Det är ganska sjukt. Bara man vet hur man ska använda den. Det är faktiskt ganska stört. Men jag är inte nöjd här. Det här är inte den gången som jag kommer att... men nu har jag kört den på banan, jag vet ungefär hur den beter sig. Nej, jag körde den väldigt kort tid på banan. Jag har inte riktigt hunnit uppfatta den. Men av det jag uppfattat så tycker jag faktiskt att bilen reagerar otroligt, otroligt bra. Så att mitt betyg till den här bilen är faktiskt just nu, i det här första intrycket. Det är sjukt att jag säger det, men det är 9 av 10. För den gör allting så otroligt, otroligt bra. För den här bilen är fruktansvärt snygg. Det är absolut första gången jag vill ha en RS3. Jag har aldrig velat ha en. Och det här är varför. Kolla bara in denna vackra skulptur med former vi bara kan drömma om hos deras konkurrenter, BMW till exempel. Man förstår genast att med denna bil så vill man slå oss med häpnad. Och det har man lyckats med. Audi har otroliga framtidsplaner med höga ambitioner för märket oavsett vilken modell du väljer. Kolla bara på deras senaste kreationer så vet man att de inte har lämnat något åt slumpen. Utseendet och körkänslan gör att man vill ha en Audi RS3. En otroligt härlig balans av komfort, sport i en snygg förpackning. Så skulle jag vilja beskriva denna skapelse bäst. Med den sammanfattningen, mina vänner, så vill jag säga supertack för att du kollade på dagens avsnitt. Supertack till Michelin och se till att följa oss om du inte redan gör det. Tryck på ringklockan och allt det där tjatet. Följ oss också på Instagram. Nu ska jag gasa mig hemåt. Fort, om man säger så. Ciao.